Först ut, det är naturligtvis vinnaren Måns. Grattis, har du börjat ladda för Eurovision? Ja, det började jag faktiskt göra redan innan finalen. Jag var ganska säker på att jag skulle vinna. Så jag har lärt mig en hel del österrikiska faktiskt. Men de pratar ju tyska i Österrike. Tyska eller österrikiska, vad spelar det för roll egentligen? Jag talar kärlekens språk. Det har man på mitt namn. Selmer Löv. Ja, självklart. Åh, hej Måns! Åh, gud vad roligt! Det var jättekul att vann, jag blev så glad! Men du, kan inte du ta med mig till Eurovision Contest? Nej, jag tror inte att det går tyvärr. Åh, jo, snälla, snälla. Du är ju min hero of night. Det är allt jag vill. Ja, okej. Är du med då? Åh, tack Måns! Ja, lycka till i Wien nu då.